och välkomna ska ni vara till en helt ny video här på vår kanal. Hej Figgen! Hej Weeby! Idag så sa vi i förra avsnittet att vi bara skulle köra med explosives. Ja, det tycker du är roligt. Nej, du tycker att det är roligt. Ja. Inga jävla bottar och sånt skit, jag blir så förbannad. Ja. Du blir alltid förbannad. Nej. Jag fick starta med det. Vadå bottar? Jag vet inte varför vi kan starta med det. Nej, jag slänger ut dem här. I do not know why. Welcome to Rocket Wars. Vadå, fick du starta med det? Nej. Med granater? Nej, med bottar. Eller vad säger jag, med... Bottgranater då? Ja. Vad udda. Jag tror, kanske. Jaha, bara RPGs alltså. Den blir ju intressant. Jo. Får se hur länge du överlever detta då. Eller jag menar, vi, jag. Hur länge ditt hjärta överlever detta? Ja. Figgen! Figgen, sluta skjuta! Kan jag inte hoppa in i den härifrån? Nej, kan jag bara inte. Okej. Okay. Very, very nice. Oh, ser du vad de har lagt till? Nej. Jumpy pads. Jasser du. Jamen. Väldigt, väldigt, väldigt trevligt kan jag tycka. Hitta en fisk. Bra för dig. Nu har jag dig. Ja. Det är för att jag är här någonstans. Det är faktiskt. Helt otroligt. Helt otroligt. Vänta nu, varför kan jag inte... Det var jag. Jag var tvungen att testa en sak. Jag kan inte... Varför är inte den... Vänta nu, vad är det här för keybindings? Det vet inte du. Vad är det här för jävla keybindings? Jag kan inte... Jag har inte mina keybindings som jag brukar ha i spelet. Vad har hänt egentligen? Det vet inte jag. Nej, det vet inte jag heller. Uppenbarligen. Vi tar en liten paus, gott folk. Ska jag fixa lite keybindings? Och där var vi tillbaks. Jajamän. Så är det när man inte håller koll på sina... Jag har fixat datorn, så jag har installerat om SteelSeries-programmet. Ja. Inte bra tydligen. Då måste jag göra om alla inställningar i programmet. Så nu har jag 50 mindre HP här. Eller mer. Ja. Jag sköt en raket i mitt eget ansikte. Gjorde du? Ja. Och du sköt en raket mitt eget ansikte i också. Ditt eget ansikte där. Ja. Hallå så. Nej! Nej! Åh, så jävla klantigt av dig! Ja, men du skräms ju! Ja, men hur kan du skjuta en raket? På så nära håll, du fattar över att vi båda dör. Ja. Gott folk! Jag kan inte skydda mot självmord. Det måste ni förstå. Nej, det är helt korrekt faktiskt. Figgen har bestämt sig för att göra dum. Fan, Figgen, vad gör du? Reloading missile battery. Ja, jo. Get ready. Vad är det här för någonting? Tappar du en massa saker när du dog? Nej. Jag har inte tappat någonting. Det har du faktiskt inte. Jag har granater fanns. Se det. Det gjorde de faktiskt. Ah, se mig. Ja, man. Med pärja. Åh, fläskmås. Det var jag vet, när man känner att... Nu är jag död. Ja. Jo, ja, den känslan vet jag. Den känslan, vet jag mycket väl vad du menar, din lille fläskmås. Säg inte så. Ja. Wow. Tänker du så här, vad hände där? Jo, det ska jag berätta för dig. Det var jag som sköt raketgivär. Det var det, ja. Jajamän. Du vet hur att det inte är raketgeväret som sköt dig. Det var det faktiskt inte. Jaha.
Hallå så. Aj, sula. Sula, kula, frisk tumör. Hallå så. Oho! Vad fan, wow, var det där? Vad var det där? Vad jätteläskigt ljud ju. Ja. Aj, hur? Vad var det som lät? Ditt golv? Ja. Ja, det, jag vet inte. Men ditt golv, ja, var ute och sen ser raketen komma genom golvet. Hatar när golvet är ute och sådär. Ja. Det värsta som, ja, finns när golvet är ute. Där. Det kan vi ta. Så. Vad är det som? What is this sound, gott folk? Aha, det är där du är. Det lilla... Det lilla grisknå. Jaså? Har jag gjort nu eller inte gjort? Nej, du har inte gjort så mycket. Okej. Okay. Du har till exempel inte dödat mig. Nej, det har jag faktiskt inte. Mycket skott här. Skott kommer. Här kommer en granat. Jag är klart bakåt. Ja. Nej. Så flyttar du dig. Aj, aj, aj. Det var du som ville köra detta. Ja, det var det. Jag är faktiskt en idiot. Ah, vad är du? Mamma, se vad vippig. Han är överallt, mamma. Det folk inte vet är att vi faktiskt har olika mammor. Det har vi. Det borde folk veta. Det vet man aldrig. Det borde folk veta. Vad gör du nu? Åh, jävlar! Jag sköt av den där, var inte meningen. Du sköt en olycka. Ja, det var inte meningen att skjuta av mitt egen raketgevär. Hej då! Men det var ju väggen bakom dig, jävlar. Jo, men du tar aldrig splash damage någonstans. Jag tar alltid splash damage. Du hörde alltså. Oj. Det kanske är för att du siktar så in i helvete dåligt. Du måste ju sikta så att jag tar splash damage. Ja, men det gör jag ju. Nej, det gör du inte. This is not true. This is not true. Har du förstört min... Vad har jag förstört? Har du förstört min jumpy jump? Inte vet jag. Jag har skjutit så jädra mycket. Jag har väl ingen koll på din jump. Vart är min jumpy jump som jag satte ut här? Men det vet inte. Har du förstört den? Ja, kanske. Jag vet inte, Wippy. Jaha, nu har han granatkastare också. Har du? Eller som du hade det. Nej. Jag hade fartonk. Badink, badonk. Badink, bidinky, donk. Badink, bidonk. Hallå så. Pew, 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 mother trucker! Don't you mother truck me. Hej, hej! En sulhål. Ja. Vi kan köra något annat. Vad tyckte du var roligt? Hagel, kanske? Hagelgevär hos figgens svär. Far. Far åt mots... Mor åt gröt. Ja, det är... Svärfar, ett annat ord för det, det är gubbjävel. Ja, okej. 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 Ja, men jävel. Ja, jag förstår. Jag förstår. Ja, okej. Okay. Ja. Mm. I understand. You know nothing! Alltså att jag aldrig skadar dig då! Varför gör du inte det då? Det är ju inte mitt fel. Nej, det är kanske inte. Men...
jag vill döda dig. Det är något fel på spelet. Aj. Aj. Alltså, mamma, I just killed a man. When the rocket launcher against Figured was his name. He's fall down and he's now dead. Mamma! Figgen är nu död! Jävlar. The amount of skit du... Hallå? Gå bort! Gå bort! Gå bort! Åh oh, gud, hjälp mig. Hej, hej! Hej! Oh, mamma! Oh! Figgen är nu blöt. Det är blod överallt och han ser ut som gröt. Mamma, mamma, mamma. Får vi 5000 tummar upp på det här klippet så kommer vi anmäla oss till Talang. Oh, nej, aldrig. Never, ever. Åh, herregud. Ah, kolla där till exempel! Ja, där skulle du tagit splash! Jag var inte ens i närheten av splash! Det var du visst! Nej! Whippet fuska! Han har splash shield! Åh oh, gud, jag lät på mig. Uh-oh. Hallå, så! När fick du damage i ett skabb? Ja. Skabb är en liten insekt. Jag hade slut på... bygg. Ja, fan, det hände. Ja, det är jag faktiskt. Gud vad mycket skit det ligger där. Sköt vi sönder den kista där? Nej, det är fiskespön. Ja. Okej. Okay. Det slår som spön i backen, ser du? Ja. Nej, men skit på mig! Ja. Nej. Halleluja, vad vi har kul idag! Sing halleluja, sjunger halleluja. Hallelöjram! Hallelöjlig. Halleberry. Huh. Oh, hallå så. Nej, börja inte nu, Figge. Börja nu, Figge. Där satt du den. Jag misstänkte att jag skulle dö där. Så fort jag såg att jag hade glömt taket så tänkte jag, nej, nu utnyttjar jag det. Och så sköt jag och så tänkte jag, där är faktiskt... Jajamän. Hej, hej. Och den där snedpeken du. Den du. Den snedpeken vill man inte ha med om. Den snedpeken vill man ju inte ha med om. Men Figge, du måste bygga uppåt! Fan, jag stödjer! Ja, du sa det själv, jag behöver ju inte... Det räcker att du redan vet om det. Kan de inte alltså, ge mig first... Jag hatar third person. Du har inte blivit bättre i first person, kan jag säga det? Jo då. Nej, det hade du inte. This is not true. Hallå så? Nej. Jo då. Tackar. Glugg. Det lag är komplett. Ja. Nej. Åh, vet du vad som hade hänt där? Om inte jag hade siktat så illa. Nej. Du hade fått en fälla i ryggen. Ja, det hade jag faktiskt. Aj. Hej då, Figgen är ett minne blott. Och hans kalsong är kort. Åh nej, Jag har inte korta kalsonger. Ja, de är fan inte långa här, kan jag säga. Nej, det är de inte heller. De är lagom, okay? Stringtrosor. Det gillar du. Det är en fegefan. Vadå fegefan? Du landade på mig. Ja, men jag visste väl inte att du var exakt här. Det gjorde du. Ja, men... Idiot! Det där är inte... Jag skulle edita och så glömmer jag trycka på edit. Det är inte mitt fel att du skjuter dig själv. Nej, det är det inte. Det är ditt fel. Men, ja, det var helt korrekt mitt fel. Ja. Ja.
Vart tog den där vägen nu då? Den där, du kan... Jag säger vad jag vill. Jag är inte den som är den. Jo. Yes, you are. Nu tar jag den här stora skölden här. Det går bra. Jajamän. Har jag din tillåtelse eller vad menar du? Ja. Där är du. Det är jag faktiskt inte. Nej, det var det faktiskt inte. Där! Aj. Hur träffar jag där? Det vet jag inte. Splash damage. Ja, ja, men... Nej, nej, inte försöker så får du ont. Ja. I tried so hard! And got so inte very långt. But in the end, it doesn't even matter. Kom inte hit och lukta skit. Där satte Whippet ut en fälla. Det gjorde han faktiskt. Ja. This is the truth I've been looking for. This is the truth. Desarmera fälla, check. Check! Hallå så. Hallå så. Ohoho, hade jag skjutit på granen istället hade du fått ont. Ja. Nu fick du inte ont. Hej! Kula idiot, fan! Ingen, du dödade dig själv. Måste du säga så mycket? Uppenbarligen. Ja, det måste jag. Ja. Annars så kommer det så här, tear a hole in the space-time continuum. Oj, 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 det vill vi inte gå åt folk för då går världen under. Ah, ja. Nej! Oh, no. Sista killen då. Ursäkta? Ursäkta. Men snälla Åke. Okej. Okej, okej. Okej, Åke. Åh, Åke. Aj. Oj, det där var random. Aj. Aj, det var inte random. Hej. Hallå så. Vart är du, Bosse? Där är du. Varför kan jag inte? Lägg gott! Varför kan jag inte? Där, så. Jag fick inte upp den. Nej, hatar när det händer. Fick inte upp mitt vapen. Gott folk! Glöm inte! Lämna en fet tumme upp för fig... Hej, figgen. Hej, hej. Hej, hej. Gott folk, glöm inte lämna en fet tumme upp för figgen och hans lilla hackspett. Glöm inte att kommentera, prenumerera och kika in imorgon någon annan dags avsnitt. Så ses vi där. Ha det bra! Ja, det var... Hej då! Du kan vara hackspett. Du kan vara morgondagen.